トンおしゃれストーストーンソロストーンですよ。奥向けたくさんのストーン変なとこコンソール複雑だ、レミゲイトラッドで光のストーンテスタジャーストーンチャーリングまたランス、トランスまあ、違うのでしょうね。飛んで。He earned that name by taking it down in a marathon tourney, looking like a damn crockle. The last 3 hours were bloody brutal. There we were, just the two of us left, at damn close to the same snap. My old cards were completely rubbish. The tourists seemed pleased with them. I called the blind. He checked. One next time. Now with a flop, rainbow's head, a chat, a dream. The tourist, who's there? Who's there? Turn came down, tenner of diamonds. Now this is where your usual minted nutty gives way their hand by playing too aggressive. The tourist, oh. He just checked. Call us a bloody cupid. I bet the minimum. Yeah, man. Yeah. Dom, dom, dom. That's this. A cork. Oh, silly as hell. Go on to read that. Go on to read that. They go to find control. They go on to read that. What's that? Petra. Ti guardi dalle verità. Guardi dalle verità sul cuore. Controlli di funcare.
there. Fan off. See you over there. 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 Men välja själv, ja. Så välja själv. Stod det två i alla fall. Det funkar inte här igen. Fan, kontroll och jävlas! Fan! Kontrollen funkar inte vanligt. Det fuckar upp det vanligt. Då måste jag trycka mig. Det fastnar här alltså. Jag har fingrarna. Fan vad det krångel. Inte såg jag över där. Särbev. Stånd särgrev. Straight to the Queen of Arts.
blasted dealer flips over the river. That dodgy nutter landing there flush with a bloody five of clubs. Flush! Pony! Stanno dire non ti imparo per dentro di più un cazzo, non fa. Stanno dire non ti imparo per dentro. Ah, sto stando di nella campa. Fender. Sponsor. Che can let you punk. So henchman, snop. Button. Runkarina. Så mycket fel knapp. Fel spak. Stånd spak. Det var S och 3 i stånd. I ruter. Vem vinner då? Kom då! Kom bara vinst, gubbar. Råstånd. Stånd. Här är baren. Bättre mycket stånd. Och bit. Får S då? S vill jag ha! Två par. Två par. Två par. Rumpstånd. Rumpa, två par. Ah! Triss! Två, nej, två par. Två par. Yes! Stånd vinner. Två par rumpa. Dåliga kort. Bad cards.
They got Paul, yeah. Paul there. Who's in Paul? That football. The Hollywood in football. The Simon was in football. Dog had it through it. Two dog. Stunned. But who had it? Oh, no, no. Yaks are better. Come here and see him. Party who will stun. Skickade ju fan. What is it? Stunned, isn't he? Stunned. Well, I mean, Robby, what's that? Check that. Måste vinna i alla fall. Look, football! Fucking. Que me fica el video. Un video. Hey, step. Thank you.
stolen squad. Simon don't dance on this. Shake that. Stop it. Stop that. Shake that. Come in the best. Stop this. Right here. Where? Tequila. Hon vill ren det! Hon vill ren! Stånd tjej. Te. Har du dricka te? Vad fan ska jag? Kom igen tjejen, snabbt stånd. Stånd ska stå om. Ja, det är bra. 8, 9, 10. Så har ni 9 här. Hon rejsar mycket nu. Stop smoking. Stånd. Stop smoking. Jag spelar mot datorn här. Fan galen med gud. Mycket med gud. Stolt det är. Så ska jag. Vad par! Vad är jag tjej? Stånd är vidare. Skulle ha foldat. Fast. Va? Stånd, fan. Ståndet vann inte. Här var det där snabbt. Diamond Sweet. Det tar vi. High rollers. Förstånd.
Hot, the colour. Stunned the hell. Stunned the hell. Quite nice. Stunned, not spirit. Han har en fint här, nej. Han har mycket finare. Stånd, fint, fint stånd. Så har jag utsikten här. Stånd, det är utsikten. Så nu har jag det. Stora kort. Snoppkort. Vad fan, dåliga kort. Vad dåliga kort, va? Ståndet, va? Ståndet. Vad dåliga kort, va? Hold on. That's high. Men! Vad har du gjort? Kolla. Kolla. Shake that. Jag. Stånd står. Ja, vad menar du? Jag har en fålla där. De andra har fålat. Nu vinner! Stånden. Stånden vinner. Parskull. Jag kollar lite.
Par i nio. Par i stånd. Ja. Vad hör jag då? Vad hör jag då? Dealen med det. Dealen. Två par. Två par. Stopp. Vad fan då? Fanskap. Fan, stopp. Ståndet, fan, snopp. Ståndet. Ståndet står. Jag hörde det här. Check that one. Tokstånd. Check that one. High card pull. Par i S. Kan vi göra det? Jag har säkert inga kort kvar. Jag har inga pengar kvar, chips kvar. Fan! Två stopp för det, ditt kul. Två par vann. Det var ingenting kvar. Dick. Det var ingenting kvar alltså. Jag har inga chips kvar. Ståndet. Råstånd. Fan vinner den idag. Fan inte då, det här är bara liksom... Råstånd kvar här. Råstånd. Jag har ingen chips kvar. Det här har jag muppen som jag spelar ut mig. Spelar ut mig. Wow! Parkungar kommer inte gå, kommer inte.
Common need a card. Ace high, okay. Stunned. No! Oh! Football. Hoppas vinner nu. Vi måste vinna med alltså. Vi måste vinna med det här alltså. Tomstånd. Ja. Jag fick båda utsvarelser. Båda två går. Och ser åt, ser åtta. Fan. Särskilt. Tycker fel som vanligt. Vad händer? Checka. High Queen. Stånden ligger bara in. Här är revolver här. Fan. Så vettiga saker att dricka. Öl. Vatten. Inte igen! Vad fan då? Fan han vinner! Mupp, fan, mupp skulle jag. Mupp och vinna, fan alltså. Snopp, fan, skruk. Vitt och kuk. Open! Ska vi höra vad som är? Ska vi höra vad som är? Ska vi höra vad som är? Varför ska vi ha en kniv? Stånden. Oh! Ja, Lotkis. Telefon. Fan. Så vettiga grejer. Stånd, fan. Pengar! Ipar. Ta bort fucking skiten. Inte se såna fucking idiotgrejer. Inte se såna fucking idiotgrejer. Här då. Thank you.
for a high beaver. Oh, damn it. Hello. Barfer. Barfer, no, what's that? Fuck off. Well, do you try them? Why are we fucked about? Bort with them. Bort with them. Fucking scrap for stormed farm. Stormed. Try him. Stop and stop. The horizon higher. Introduction. Stunned, sure. Mint tier. Stone tier. Tier. Stone tier. Stone tier. Stone tier. Stone tier. Stone tier. Show ya. Lower stomped. It's not bad. Okay. Scrap board. Nah. How far is it to order? Now I have 4 power. I have a good thing with 4 power. With 4 power. Skulle ha spelat i alla fall. Tog som. Jag hade vunnit på 2 par. Stånd hade vunnit. Jag hade vunnit på 2 par. Jag hade vunnit på två par där. Och jag spelat ståndspel. Tokiga resa mycket. Vad händer nu då? Testar. The high chorus.
Pan mi'n nerfrod, sbog ddinst. O, oh, god. Stunt fan. Ffond sgoch o fi'n nerf. Fan o'n! Stunt fan. Dan ze moet per drie naar. Moet fase drie naar. Stond ze drie naar. Knul stond ze drie naar. Sure. Ha ha! It's going to up. Up stunt. Up, I think. Sínar. Tú kýla gáin. Húfði bara. Hvað er minns, minns að vera? Það pár! Tog med den. Ska folda det direkt. Folda det direkt. Foldat. Vad dum som lägger hål. Dum som lägger hål in. Dum för. Varför lägger jag hål in för? Dum i huvudet. Lägger hål in. Varför lägger jag hål in? Varför lägger jag hål in för? Dum och lägger hål in. Klantig. Lägg aldrig all in på ståndet. All folket. Folket är borta. Folket försvann. Stånd, fan. Det var
plop some off, have we? Walker. Scrap coat. Yeah, coat. Party takes a while. Stomp the air. He is on the floor. Oh, I'm going to leave it 12.4 bar. Come into the corner, I've got 12 bar. One look. Hey, blah. Lisa. Picked him on the part. Part of that. Inte igen, ser du. Spondet. Queen high. Ursäkta det. Ursäkta det. Queen high. Par i fem år. Sitter bland de andra med andra fem år, med en fin fem år för oss. Kasta korten. Strong. King high. Spondet. Två serier. Vad är det? King high bara.
Poi filo chi hai cor bene ah filo cag vine io tre filo hai tre se filo tre sto Jack High. Två, tre, fyra, fem, få steg. Få steg här då. Ett, två, tre, fyra. Stege, jag har stege. Jag har stege. Rejsa lite. Ett, två. Har ni vunnit fan? Fan bra. Bra sig. Jag hade vunnit där. Jag hade vunnit på steget. Stånd steget. Skulle ha lurat dem först. Fan jag la ut för mycket. Jag la ut för mycket fort. Jag la ut för mycket, resa för mycket på gång. Jag höjde för mycket. Tokig. Stånd och fina. Jag hade vunnit på steget från förra.